Åh, den var vacker. Det blev lite. Tur att man kan ramla bra. Ja, vacker krasch det. Åh, oh, jäklar! Vad fan? Hur gick det? Det gick bort det när jag öppet. Nej, det var inte det. Nej, jag tror det var innan. Ja, det precis där emellan liksom. Ja, det var borta. Det var också så här. Jag har inte försökt lägga stenar, men det kör inte. Stenen höll på att flyga upp då. Ja, jag kände att det var någonting. När du körde på den. Nej. Den var lite hög. För min del. Jag har fått lite kompanjoner här. Jag måste stanna. Vi stannar. Vi stannar! Eller ja. Jag kan liksom inte växla liksom. Då är det jävligt tråkigt. Precis, det är fridigt. Ska inte ta med. Nej, jag försöker ju inte ta med skogen. Vänta, är det hitåt? Ja, här är det. Aj! Helvete. Jag tar med allt. Träden var dras till mig. Nej, den satte sig precis här i kugghjul också. Så jag kunde inte så här trampa. Det bara hoppa över hela tiden. Ja, vad fan. Det här är inte ordning gjort. Vi tar ett tryck, men sen ska vi tillbaka till nästa tid. Ja.